god morgon, jag vaknar med den här för att se och ser mig själv i spegeln och bara, oj jävlar, vem fan är det? Klockan är ett par minuter och 9. Jag ska fixa här ute i köket igen. Alltså titta. Alltså jag fattar inte. Jag bor ensam. Och sen ser det ut så här. Alltså det har varit värre, så det är ju ingenting. Det är ju inget köksbord igen. Alltså jag förstår inte. Jag förstår faktiskt inte. Men jag ska sätta min gröt i blöt i 10 minuter. Under de 10 minuterna ska jag fixa här ute och sätta på lite musik. Och sen ska jag mika i 3 minuter, sen ska jag äta, sen ska jag fortsätta. Sen ska jag fixa i stora rummet. Alltså liksom plocka undan lite och sen ska jag duscha och göra mig i ordning till yoga helt enkelt. Men jag gör så här idag. Jag skulle ha vaknat lite tidigare, men jag behövde sova idag. Alltså det var så. Det var så ont och så. Jag måste köra igång nu. Vi ses lite senare. Hej. Klockan är 10:15. Och jag sitter här i linne och boxershorts. För jag skulle jag duscha. Cirka 10:30. 20:10. 10:30. Alltså. Först fixade jag med köket en massa. Och satte min gröt i. I blöt i 10 minuter, det blir så nice. Alltså det är så nice. Och sen 3 minuter i mikrovågsugnen. Och sen vet jag inte vad som hände. Min energi bara försvann. Alltså jag är så trött idag. Jag vet inte vad som har hänt. Jag tror att jag vet vad som gör att jag är så här trött. Det är snart semester. Alltså det är liksom bara... En månad kvar. Sen går jag på semester. Och snart skolavslutning. Alltså liksom allting bara liksom. Oh, gud. Jag har duschat som sagt. Men jag tog faktiskt inte håret idag. Jag ska föna den då. För jag är rätt varm i håret. Nu måste jag. Det är van vid att det kommer alltid vara fuktigt. Alltså. Alltid. Så nu måste jag vänja mig vid det. Så att ska jag försöka få mig idag. Och framåt, alltså hela nästa vecka också, eller hela nästa vecka, hela nästa månad. Fram till semestern ska jag bara blöta mitt hår en gång om dagen. Och så ska jag försöka hålla till det. Men nu har jag kommit igång med kolhydraterna. Det funkar skitbra, fast jag slarvar, men det är ju mitt eget problem. Jag har påbörjat någonting annat som jag inte vill ta upp här. Fast jag är väldigt öppen och berättar väldigt mycket. Så vissa grejer vill man ha för sig själv ändå. Jag ska försöka äta det här nu. Det är mellanmål. 10:30. Så jag är lite sen. Men det gör ingenting. Jag har kommit igång med träningen. Det är skitbra. Jag trodde att jag skulle kunna träna som imorgon, men det går inte för jag ska träffa min kontaktperson imorgon vid den här tiden, vid 11. Det går ett tåg till Emporia vid, vad var det hon sa, 10:50 härifrån. Och då sitter hon redan på tåget, så det är nice. Jag tycker inte om tåg. Jag tycker inte om tåg alls. Och busskortet på den här appen har inte dykt upp. Jag har uppdaterat appen. Jag vet inte om man måste gå till igen. Ja, men gud, vad heter de? Nej, det står ett jävla stilla. Skånetrafiken. Jag vet inte om man behöver gå till dem om de ska registrera någonting eller någonting sånt. Och det är väldigt märkligt ändå. Är det inte? Det släpps idag. Det släpps verkligen idag. Så liksom, ja. Vi får se. Jag fick ju busskortet ut av pappa förra året. Men så vi har det på telefonen. Tycker jag är 10 gånger som jag. Nu ska äta den här. Väskan är mer eller mindre packad. Den ska på. Alltså jag är så inne och har sånt här igen. Nu börjar det bli sommar för mig. Nu vill jag ha detta på 24/7. Och så faktiskt. Men jag är lite inne på att köpa mig ett nytt för 99 kronor. Men jag är så jävla snål av mig. Men i alla fall. Vi ses lite senare. Tillbaka. Jag ska tända
Så det är lite bättre ljus. Jag skulle ha tänkt taket, men jag orkar inte. Jag har faktiskt haft mitt hår uppsatt hela dagen. Jag skulle bara sätta upp det för att kunna klä mig så inte håret var i vägen. Men det blev så. Tänkte inte, för den är riktigt bra. Gud jävlar. Wow. Det blir klippning nästa helg. Det blir det faktiskt. Och jag har ju inte använt min veckopengspeng. Den ska jag utnyttja imorgon. Jag vet inte hur mycket jag kommer vidja imorgon. Men ja, nej. Jag vet faktiskt inte. Jag har ingen aning. Vi ska ju till Emporia, jag och min kontaktperson. Gud vad jag har tjatat om det. Hej! Oj, känner mig oss. Så det ska faktiskt bli chill. Jag har ju mina 400 imorgon, så det ska bli riktigt skönt. Hej! Så, nu tror jag att jag har nyst färdigt. Men efter vi hade handlat så var vi inne om vad vi har hemma. Fixa med mina köttgrejer och sånt. Och mamma hjälpte mig frysa in och lite så. Så det var schysst. Gick det lite snabbare också. Så vi var direkt ner till Lidl för då skulle vi hinna med. Inga problem. Problemet är där. Jag kom ut därifrån utan torrshampoo. Alltså, det var det viktigaste jag behövde köpa där. Det var torrschampot. Alltså blev man helt... Vad irriterad jag blev. Men jag kommer ut i alla fall med såna kex. Är så goda. Vad tog... Ja, just det. Den ställer vi här. Och sen köpte... Så fanns det inte... den energidrycken, drycken som jag började dricka från Liden, den fanns inte alls. Så jag köpte två andra. Det var dessa här, 2 för 10 faktiskt, med plus panter ju. Men det är 0,5 milliliter. Så det är inte ens en 33 där, den är mindre än 33. Men jag köpte denna, jag har inte smakat dem innan, jag vet inte om de smakar annorlunda jämte till varandra för att det står samma sak på dem. Och den är röd bara. Men om dessa går att dricka så köper jag faktiskt dem, det blir faktiskt inte billigare dock. Det känns billigare, men jag får ju ingen mindre att dricka. Men det ska nog inte vara några problem. Jag dricker en sån och jag är nu... en i veckan ungefär. Så det kan jag faktiskt unna mig. Och sen köpte jag lite på 10-kronorsmarknaden på Citygross. Denna, jag tyckte den var så himla liten och smidig. Men jag skulle vilja ha ett axelband till den. Det är bara sådana små man håller i. Jag tyckte den var så himla söt. Och så nej, det fanns vit, denna och ljusblå tror jag var. Förlåt. Och sen köpte jag den här. Alltså nej, alltså jag dog när jag såg den här. Alltså oh my god. Det är en tabletthållare. Men så trycker du på den. Så snurrar den runt där i. Ja, nu kanske jag förstör den med detsamma. Så. Och sen öppnar du ett lock här. Så. Och så kommer pillarna ut där. Jag vet faktiskt inte om här var till alla dagar i veckan. Ska vi se här. Där öppnar man, tror jag. Ja, så gör man. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ja, här står ju inte måndag till. Här står liksom ingenting på. Men det gör ju ingenting. Om du snurrar på den så. Och jag tar ju inte 10 kronor. Vad fan gör man? Nej, det är inte så konstigt att jag inte fick ner den. Jag gjorde inte rätt. Men den var guldig. Den var rund och grön. Oh my god. Jag ska faktiskt ta några tabletter nu också, tror jag. Jag tror faktiskt det.
Men den ska jag inviga från och med på måndag. Jag kan använda båda två faktiskt. Så jag har 2 veckor. Nej, det blir för rörigt för mig. Nej, det gör inte. Men så kanske jag skulle kunna limma en till här under till. En månad. Oh my god. I alla fall. Så. Alltså jag bara suckar nu. Bara totalt. Bara så jävla suckar jag. Jag har ju kollat väldigt mycket på fyndik.se men inte köpt någonting mer än ett. Jag köpte en julklapp till mamma där inne och det var ju en sån här plånboksgrej i guld. Det var den som jag var så ledsen av, men hon har använt den jättemycket. Hon blev faktiskt glad över den. Den blev hon faktiskt. Det var mitt problem var där i att det såg jättebra ut med kortfacken, för hon vill ha väldigt många kortfack i sin telefon. Eller i sin telefon, i den här. Jag begär bara 3 stycken och jag kan ha 4 i denna. Det är så nice. Alltså jag bryr mig inte så mycket om hur många kortfack jag kan ha i. Jag tycker bara det är så jävla snyggt med sån här plånboksgrej. Alltså jag tycker faktiskt det. Och sen... Så har jag då kollat ut, jag har checkat läget lite i och med att jag har nu fyllt år. Så jag ville ge mig en födelsedagspresent till mig själv, så har jag varit så jävla snäll. Alltså jag har varit riktigt snäll. Jag är nästan skäms. Och, men sen var det en sak. Mamma och jag har lyssnat på podd genom min telefon. Genom mina hörlurar, så jag har suttit så här för att mamma ska kunna sitta rakt. För att inte lurarna har räckt till. Så har jag faktiskt beställt att jag kopplar in. Jag visar grejerna sen när den har kommit. Jag hoppas att den kommer imorgon. Jag vet om att det är söndag. Men jag hoppas ju på. Eller så får jag den på måndag i alla fall. För expressbud på allting. Men det är tillbehör till hörlurar. Och sen vi köpte 5 laddare. Under 100-lappen. Och mitt skal. Hon hjälpte mig också. Och den kostar 77 kronor. Så vi delar på allting. Och sen plus frakten då 9 kronor. Det gick över 200-lappen. Det gjorde faktiskt det. Men i och med att vi delade så är det kvitt liksom. Och vi har kommit överens om vad jag är skyldig henne. Och vad hon har varit skyldig mig. Och alltså herregud. Men i alla fall, det har blivit bra i slutändan. Vi resonerar så jävla bra. Alltså vi bråkar inte alls när det gäller ekonomiskt så. Det är så jäkla skönt. Alltså faktiskt, jag är ju mer för det här med kronan. Alltså det ska vara så exakt på kronan. Men ibland så är det liksom bara skit i det. Vad det var, alltså pengar hit och dit. Alltså visst det blir pengar av det, men jag är ju så snäll med mig själv ändå. Men i alla fall, jag ska snart hoppa in i duschen. Jag ska sätta mig och redigera lite och chilla. Jag har köpt mycket godis på Citygross för det var billigt där. Och så ska jag dricka vatten. Och men allvarligt att bara ta det chill. Och vänta in mitt nya sånt här skal. Alltså jag är så spänd. Alltså, oh my god. Jag vill ju bara ha detta. Nu. Jag väntar i 2 månader på det här. Jag vill ju bara ha det liksom. Och jag blev så förvånad över att här var 3 kortfack utöver det här där som jag har pengar på nu. Det är ner till DV så kan jag köpa lite gott där nere. Faktiskt. Nej men jag vill faktiskt gå över helt och hållet till en sån här nu. Nu börjar bli sommar. Sommar! Oh my god, jag var inne på den andra telefonen där jag har nätverk alltid. Jag har fått mitt busskort här uppe och säga. Oh my god, sommarbusskortet har släppts nu. Nej, jag vill bara ha det, jag vill bara ha det. Helt överlycklig. Oh my god, nu finns det så att man kan köpa det ute. Köp det och utnyttja det väl. Men i alla fall, vi ses imorgon. Nu ska jag bara chilla och ta det lugnt. Och tumma upp. Skriv någonting upp, skriv om det är speciellt. Så, och prenumerera på min kanal. Så ses vi imorgon. Ha det så bra.